tända här lite. Där! Ja! Kom där. Här då. Hej då. Loss! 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 Släpp! Loss! Tack! Stanna! Sitt! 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 Duktig Ove. Ligg! Nu tar vi lugnt. Och ska vi göra här? Nej! Du ska ligga! Ligga. Ligg. Sitt. Sitt och ligg. Nej, vi tar inte det då. Ligg. Och så tar vi det lugnt. Så ligger vi där. Ligger vi där. Ligg där. Ligg där. Ligg där. Tessan. Ligg där, sa jag. Ligg där. Här. Plats. Ligg där. Okej då, vi tar den en annan gång. Hej då. Jag är inte på lekrummet längre. Lägg dig här då. Så, sitt. Sitt. Sitt, Tessan. Så lägger du här på mattan. Lägg dig. Ligg, sa jag. Ligg. Duktig Vove. Duktig Vove. Så säger vi hej då. Hej då. Hej då.